Vi är i Silverglidbyn och idag ska vi prata med Felix. Han hänger här borta och äger nog den här butiken, tror jag att man säger någonstans. Dels så kan man hjälpa till att plocka blommor åt honom, och dels så säger han att det är ett fel vid fontänen som står där. Och vi har en katastrof på intåg, och exakt vad det handlar om kanske han berättar ifall vi har tur. Vad är det som saknas? Jag har inte bott där så himla länge än, så att jag vet ju inte vad som händer. Ankorna! Det finns inga ankor i fontänen. Katastrof, säger Felix. Varje sommar brukar alltså finnas ankor i fontänen, ifall det är sommaren ni spelar det här. Who knows? Men han anser i alla fall att det ska vara ankor i fontänen. Okej, var är ankorna? Och hur får vi dem dit? Så varje vår vid den här tiden, nu är det vår helt plötsligt, okej. Så kommer fontänankorna hit, stannar hela sommaren. Sen när det blir vinter så försvinner de inte härifrån. Så egentligen det är lite dumt att han säger att saker är årstidsbundna, eftersom de absolut inte är det, men ja, ja, ja. Men Will uppe på kvarnen, han har rätt bra utsikt. Han ser ju det mesta här omkring, så att vi kan ju gå upp dit och se. Han har bra koll på fåglar. Han kan ha sett någonting ifall vi har tur. Så vi galopperar ut från byn, tar vägen norrut och rider upp mot Mill Hill of Will, alltså Mills kvarnkulle, som låter mycket roligare att säga på engelska. Jag tar min favoritgenväg som går här över. Jag tar typ aldrig den här långa, krokiga vägen. Utan jag brukar smyga upp här någonstans. Ibland glömmer jag bort att det är brant och fastnar, men just här brukar man ganska safe väg att ta. Och här har vi honom, mannen, myten, legenden, Will on the Mill Hill. Har han sett ankor? Och han verkar inte ha sett så mycket, eftersom han inte säger någonting om det direkt. Så han har nog inte sett några ankor. Var är de då? De brukar mellanlanda på Everwindfälten en gång och vila sig lite grann innan de tar sista rutten till Silverglidbyn. Intar invånarnas jubel. Jag vet inte ifall det är fler än Will och Felix som är intresserade av fåglar alls på det stället, men ja. Så vi går bort till fälten och ser om vi hittar någon ledtråd till om, liksom, tänk ifall ankorna har kommit dit men inte längre eller något sånt. Så då vi vet vad som händer där går vi tillbaka till Will. Då ser vi här att vi har ganska mycket ställen att titta på, men jag tror vi inte behöver se allt. Sen vi undersöker lite här och var dit vi kommer. Så jag har undersökt en mellanladdning. Jag hittade en ankfjäder, en oljig ankfjäder till och med. Så jag går tillbaka till Will direkt. Det var ju tur att jag inte sprang tvärs över ön då för att titta på grejerna där borta. Känns som att det hade varit lite slöseri med tid kanske. Det är en ankfjäder och den är täckt av olja. Och det är någonting att göra med oljefälten, tror jag. Så vi tar med fjädern och berättar om det för Felix, och han driver säkert runt i Silverglidbyn. Jag tror han står på exakt samma ställe där han har stått i typ 10 år. Vi låtsas som att han har gjort det i alla fall. Som om den här byn inte byggdes om för typ ett år sedan. Men han står på samma ställe där han var sist. Så vi går bara dit och så viftar väl delen av den här fjädern och säger hej. Vad gör vi med det här? Och så får vi se vad han har att hitta på härnäst. Det finns så mycket småvägar in i byn numera, men jag hittar inte riktigt på dem. Jag tror att det här är inte mest i fram till huset. Man kan nog smita förbi här, fram till torget. Och vad hemskt! Olja och ankor, det är faktiskt inte en bra blandning. Och Felix verkar inte vetat om att Campbell borrar efter olja på Everwindfälten. Men det gör han. Det är ingenting nytt här. Men ja, ankorns försvinnande har ju med största säkerhet någonting med oljefälten att göra, eftersom fjädern är oljig. Så vi kanske kan gå bort till veterinären och se ifall hon kan analys på det här. Och se om det är den oljan som vi har på Everwindfälten. Tvivlar på att det skulle vara någonting annat, men... Då svänger vi alltså runt här. Veterinären finns precis utanför byn.
inte jättelätt att hitta ifall man inte blir dirigerad dit kanske. Men hon finns här. Hon ska analysera oljan på fjädern. Och det verkar som att hon bekräftar att jo, de är fast där. Så då drar jag iväg till Everwind-fälten, letar efter ankor. Jag vet inte om de säger Everwinds-fälten. Ja, sak samma. Hon analyserar proverna, jag drar iväg och letar efter ankor. Vad gör jag med ankorna ifall jag hittar dem? Ska jag liksom kasta ner dem i min sadelväska och tvinga med dem hem? Eller ska jag lämna dem där och gå tillbaka hit? Vem vet, oklara instruktioner. Men jag går dit och så ser vi vad vi hittar på vägen. Så vi galopperar här över. Det påstås ju att man ska rida lite snabbare när man går på här gåväg. Att man är på en sån här huvudled. Jag tycker inte det känns som att farten ökas alls. Och alltså, känner ni om någonting sånt? För jag undrar ifall det fanns någonting sånt förr. Jag tyckte att man kände av att det gick snabbare förr. Jag tror inte att det är så längre. Liksom att det har varit så en gång och sen så kanske det typ har tagits bort. Jag tycker inte att det går särskilt fort. Märker literally noll skillnad. Ah, ja. Nu går vi i alla fall av vägen. Och vi rör oss mot oljefälten. Vi smyger förbi galoppbanan. In här. Se vad vi hittar. Här har vi lite GD-gubbar. Och där har vi en anka. Hallå ankan. Tydligen så pressar jag ner den i min väska. Bra djurhållning. Då hittar vi en till anka. Oljeskadade ankor. Bra, bra. Eller inte jättebra, men det är bra att jag hittar dem. I guess. Och där är min sista. Det gör så enkelt som att vi ringer hem. Så att vi landar här utanför Steves gård. Och så går veterinären och lämnar över ankorna. För jag antar att hon kan ta hand om dem bättre än vad jag kan. Ja, stackars mankor, helt oljiga. Men det var en väldigt hjälteinsats av mig att rädda dem. Det var ju bra det. Så nu ska hon göra en analys. Vi ska också ha en specialtvål mot olja. Och för att rengöra ankorna den behöver hon en specialtvål. Så vi måste rida till Feargrove istället för Felicity. Jaha, så vi ska till Feargrove också. Det var en himla avig väg tänkte jag säga. Men vi har ju varit i Feargrove förut, fick jag ta en transport dit. För att det är ganska långt att rida hela vägen dit. Och då menar jag inte så som att jag är lat. Jag menar mer, vad ska jag snacka om när vi rider i Feargrove? Så vi tar en transport dit. Det blir lättare så. In där, och så väljer vi byn Feargrove. Och sen då vi klarar med den här specialtvålen gäller det alltså att man väntar till nästa dag. Man kan fortsätta med att placera tankorna igen, tror jag. Ankorna har tagits hand om på något bra sätt. Det var analys det var, så var det. Man ska analysera oljan. Hjälper Felicity också, så hit måste vi för någonting annat senare. Vi ska köpa specialtråd för Felicity. Har jag fått pengar då för det här? Åh, gått upp i level! Level 11! Här går undan. Så nu har jag fått specialtråd för känsliga djur. Jag vet inte hur mycket jag betalar för den, men ja. Så nu går vi tillbaka till veterinären. Så jag ringer hem igen. Billigare så. Det är dyrt att resa runt på jordbegattning. Eller, det är inte så dyrt. Alltså, förr i tiden, ni vet inte hur bra ni har det. Förr i tiden var det himla dyrt att åka transport på jordbegattning. Jag tror det kostade 100 jordbegattning bara att åka en transport. Hur mycket kostar det nu? Typ 25. Tittar inte ens, det känns mycket Jorvik Killing sparar på att göra uppdrag så jag glömmer bort att titta på hur dyrt det är att göra saker.
Men nu har vi tvålen med oss. Om vi tittar här i väskan så ser vi att vi har en specialtvål som ser ut som en sten. Det är bra. Så nu börjar vi med den svåra processen att rengöra ankorna från oljan. Och då har vi alltså två stycken olika uppdrag att vänta in nästa dag. Analys på oljan plus rengöring av ankorna. Så här får vi antingen gå också över på ett vandrarhem eller vänta till nästa dag. Och nu är det en ny dag, så nu kan vi ta itu med både analyser och ankrengöringar. Så vi börjar med analysen. Det var tydligen väldigt svårt att få fram bra provmaterial från den här enda fjädern vi hade. Men vi behöver gå och prata med Carney. Vi ska behöva låna hans jämförelsemaskin. Igen, hur vet hon vad jag har gjort med den maskinen tidigare? Men vi pratar med Carney och ser att han kan hjälpa till. Och sen känns det ju dumt att inte få slå två flugor i en smäll, så vi tar väl den andra också på en gång. Ankorna är rena och glada. Svårare än hon trodde att göra rent fjädrarna, men det är klart i alla fall. Så nu ska vi ta ankorna till Felix så att han blir lite glad. Så det kan vi väl göra till att börja med. Och han blir jätteglad över att ankorna är här. Gud vad bra. Så vad händer nu? Sommarens stora severhet är räddad. Fåglarna är här. Och nu vill jag ändå ha de här. Ska jag placera ut dem i fontäner åt dem? Ja, jag ska försiktigt ställa ner ankorna en och en i fontänen. Okej, Felix. Will do. Och det här är en permanent grej. Så när man gjort det här kommer ankorna finnas här forever. Och så simmar de runt lite grann. Lite gulligt. Ändå, kanske det hade varit nice med lite ankor som passar in bättre i spelet idag, men nu är de här 10 år gamla ankorna där. Felix är jättelycklig och han tackar mig så mycket för detta. Så han anser att det här är klart, men jag måste fixa det med oljeanalysen också, så vi ska över till Carney. Men för det här så får jag ett par byxor. Och de här byxorna använder jag till döden förr i världen. Gud vad mycket jag använder de här. Jag hade glömt att de kom från ett uppdrag. Det är sådana klassiska rutade ridbyxor. Gråa. Funkar till det mesta. Finns mer nice ridbyxor idag, men jag har använt dem här så otroligt mycket genom åren, kan jag säga. Visst, har de här stats. Det har inte byxorna jag på mig just nu, men jag bryr mig inte om stats. Jag bryr mig om att se snygg ut när jag rider runt på Jorvik. Så kan det vara. Nu går vi till Carney och ser ifall han har en maskin till oss. Det har han ju med största säkerhet. Vi ska bara se till att kunna ta med oljeproverna och jämföra dem med varandra. Och se ifall... Jag vet inte exakt vad det är för någonting vi håller på med just nu. För att vi har sett att ankorna var vid Campbells olja. De satt fast där. Vi hittade en fjäder med olja på, som vi tror kom från ankorna. Varför gör vi en analys då vi vet om att ankorna satt fast på Campbells oljefält? Det fattar jag inte riktigt. Men det kan måste göra lite långsamt. Men just nu hänger jag inte med överhuvudtaget vad vi håller på med. Carneys maskin, den... vad vi för annan olja jämför med som? Matlagningsolja eller? Jag vet inte vad som händer här. Jag är förvirrad. Men, Carney. Hej min kära vän. Hur mår jag idag? Jag vill ha din maskin, hörru. Jag vill ha din jämförelsemaskin. Och det ska tydligen gå. Han påstår att han inte använde så mycket som han trodde när han köpte den på JP. Då drar vi fram proven då. Måste sitta av för det, eller får jag göra det här för nästa ryggen? Tack. Hopp, Carney, vad säger den? Resultatet är otvetydigt. Det är samma olja i proven jag testade. Okej, då antar vi att det här är Campbell-olja. Och vad gör vi nu? Vad är nästa steg? Vi ska prata med Felix. Och vad ska han göra åt det här, tänker jag. Vi ringer hem igen. Liksom, det är ju inte som att vi har någon polis på det här stället. Och... alltså, alla vet ju att Campbell skräpar ner. Men är det någon som gör någonting åt det? Jag förstår inte vad vi håller på med här.
Det är orimligt! Notera att jag säkert aldrig har tänkt på det här förut. Jag har spelat igenom det uppdraget ett antal gånger förut. Jag tror inte att jag någonsin reagerat på det här. Jag tror att jag bara accepterat läget. Men just nu accepterar jag inte läget. Just nu ifrågasätter jag och undrar vad det är som pågår. Ja, alltså, det är klart att vi vet att det är Campbells olja. Det var det jag inte förstår här riktigt. Vad är det vi gör för någonting? Någon ska få sota för det här. Jaha. Felix är arg för att Campbell smutsar ner. Det är väl vi allihopa. Vi måste stoppa honom en gång för alla. Då ska vi... Oh, gud. Ja, nu ska vi alltså gå och bråka med rådsmannen. Om man sätter upp någon slags anmälan för gubben. Men... Har vi inte någon polis på det här bygget? Men rådsmannen är här. Så vi säger till honom att hej du, vad... Hur löser vi det här? Upprätt en anmälan om skadegörelse och miljöbrott. Det kan han göra, men... ja, det tar tid. Tydligen. Har han mer att säga till mig? Ja. Okej, så tydligen håller de på att förbereda ett rättsfall mot Campbell. Det är ju ganska bra. Så vi väntar också på att vår kommissarie Charles ska komma tillbaka till byn efter vinterlovet. Det känns som att den här Charles haft en väldigt lång semester, får jag säga. För att jag har aldrig träffat honom. Jag har varit på Jordvik i 17 år, typ. Så, hopp. Okej. Vad gör vi då? Hur lång tid kommer det ta? Veckor? Prova 10 år, kära du. Så han tackar mig för att jag har varit här. Och med det är jag rätt säker på att vi klarar med det här. Så... Vi har inte fått bråka så mycket med Campbell, men däremot så har vi ändå räddat lite ankor. Och vi har samlat lite bevis mot honom, så det är väl en sak. Men den här poliskommissarien, den vill man ju veta mer om någon dag. Vi får se ifall det händer. Så, det var det för den här gången. Och förhoppningsvis så ses vi igen nästa gång.